frågor som jag får kanske lite mer till, till verksamheterna här i stan. Så jag får försöka hålla mig på den här tiden. Sen så tycker jag det var lite spännande när man fick, det är så ofta man får så här och prata, men jag tycker det är jättekul. Och att jag skulle kanske tänka mig en helt annorlunda. Nu kommer man till istället. Det är pedagoger, det är lärare som är här. Och sen känner man som att alla kommer ju sätta sig fram för att fylla på barn. Men det är ingen skillnad, det är likadant som eleverna tänkte. Det var först bort, sen så fram, så att det var ja, rolig iakttagelse. Vi ska ju vara som sagt här och stöka ett antal år. Vi kommer att starta här nu i december med att etablera oss här på skolan. Vi kommer att starta upp vår produktion lite mer skarpt efter nyår. Och sen så kommer vi att vara klar enligt våran tidplan som ni ser över nu och överenskommen då till sportlovet 2021. Och vi förstår ju att våran del här är ju inte det som är det väsentliga, utan att det är ju resultatet som ska bli. Så att ni ska kunna ha en bättre möjlighet att bedriva pedagogisk verksamhet. För det är det som hela syftet med en ombyggnad ska vara. Sen så finns det väl lite andra bieffekter också, att vi ska kunna få en bättre ekonomi i kommunen genom att vi uppdaterar väggar för energikrav och även för taken och sånt, så att inte all värme ska sippa ut och värma kråkorna som passar hela tiden, utan att bli lite bättre ekonomiskt. Projektet då, det vi kommer göra, det är ju väldigt mycket utifrån fasaderna, utvändigt. Hela huset kommer från en annan gestaltning. De här bilderna som jag visar nu, det är det som vi har fått ifrån Sollefteå kommun, ett förfrågningsunderlag som kallas, det är det som vi har använt att räkna på. Men jag tycker att det känns som en spännande färgsättning med att man nu har en variation i fasaden, och det här kommer också att påverka att, som jag sa inledningsvis, vi kommer få en helt andra ytterväggar, vilket kommer att bli en bättre inomhusklimat. Då kommer det bli, förhoppningsvis så kommer det bli lite svalare på sommaren, och det kommer bli varmare på vintern så att inte värmen sticker upp genom både vägg och fönster. Vi kommer att göra ganska stora förändringar med fönsteryta också. Det kommer bli mindre area utav fönster på fasaden. Också det här med att kunna hantera energin då på ett bättre sätt. Alla tak kommer vi också att förändra. Det kommer att bli lite mer normala tak som lutar från toppen och lutar utåt väggarna. Ungefär som man byggde ända från stenåldern och kanske även tidigare. Vatten har ju förmåga att vilja rinna ut och då blir det torrare invändigt. Och vad jag förstått så har det varit vissa problem här i skolan också med att man har haft inläckage. Och det ska väl förhoppningsvis kunna minimera sådana typer av risker med att man har en sån typ av takfall, så att det också ska bli bättre på så sätt. Så det kommer bli stora förändringar på fasad och tak, så att skolan kommer helt enkelt ha ett annat utseende när vi är klara. Det här är en ganska plottig bild, men jag tänkte att jag skulle vilja visa lite grann kort ändå. Det är källarplanet på skolan. Det här är under gympahallen och det är precis under det vi är här nu idag ungefär. I det stora så kommer vi att se över mer eller mindre alla ytskikt. Det kommer att bli nytt på golv, nytt på väggar och en hel del nytt med undertak. Två bitar är det här just för att man ska naturligtvis få nya fräscha ytor, men det är också med att vi förändrar en del rumsindelningar i huset. Och det här med rumsindelningen och utformningen är gjort, det är någonting som vi har ju då som entreprenör fått till oss ifrån Sollefteå kommun, att så här ska det se ut. Så det läge när vi nu kommer in, ja då kommer vi mer att fokusera på hur ska vi säkerställa att vi uppnår rätt ljudnivå mellan klassrum och korridor och mellan klassrum. Att det är de sådana typer av byggnadstekniska åtgärder som vi är med och påverkar i det här projektet. Rumsindelningar och var saker och ting står, ja men det är redan beslutat mer eller mindre. Och sådana typer av frågor som ni kanske har och funderar kring, hur ska min del där jag ska bedriva min pedagogiska verksamhet, hur det ska se ut och fungera. Det är ju någonting som man får ta och hantera tillsammans med era verksamhetschefer egentligen, och om det är sådana typer av frågeställningar och lite grann vad det ser ut som vi gör.
Här borta kommer vi också göra, det kommer bli en ny skjutbana, en längre skjutbana i källaren. Vilket också känns ju kul att man fortsätter med verksamheten, skidskytteverksamheten där också. Ett stort grepp som vi kommer att göra, och det är egentligen i hela huset, även på nästa våning. Även här är ju en ny rumsindelning, det är fasader, vi kommer att gräva upp mer eller mindre all yta runt i kanterna för att tilläggsisolera källaren, och vi kommer att dränera och, ja, för att även där få ett fräscht och bra skal runt hela huset. Huset byggdes ju i början eller slutet på 60-talet, början på 70-talet, så det, har ju, det blir ju daterat helt enkelt. Så att ibland så behöver man göra en större insats, där är vi nu helt enkelt. En annan stor del som är ju kanske än mer för eran vardag, ventilationsanläggning uppdateras. Så att bättre luftklimat ska det ju bli. Belysning likaså, och även övrig elteknisk funktionalitet. Och sen så ser vi även över avlopp och värmesystem, radiatorer och ja, vatten helt enkelt, vattentillförsel. Så att mer eller mindre så kan man ju säga att vi har en stomme med bjälklag, tak, pelare och sånt blir ju kvar. En hel del väggar blir faktiskt också kvar, men vi ändrar rumsindelning, nya fräscha ytskikt, och det jättestora är att vi får en högprestanda yttervägg som gör att det blir en helt annan driftsekonomi på er byggnad här, och även taket då, som både bättre på energi och även minimering av läckage. Den här delen här nere, idrottsdelen som det står i våra handlingar och våra papper, det är någonting som vi kommer att fokusera på att göra de allra största delarna under två somrar. Sommaren nu, sommaren 19 och sommaren 20. Blir det, så att jag ser det. Och där har vi ju fått en tidslucka att förhålla oss till. Det är där som vi ska tillträde och kan göra våra arbeten. Första sommaren kommer jag att fokusera på att göra tak och skal, mer eller mindre. Vi kommer kanske att göra vissa yttervägsbitar under hösttiden också, men fokusera på tak så att få tätt och klart. Nästa sommar så kommer jag att fokusera på att göra de invändiga arbetena, så att vi har säkerställt att det är tätt och att allt är okej innan vi börjar med de invändiga projekten, så att inte någon sån ska bli skadad utav kanske läckage som pågår redan nu, så att säga. En övrig del är den övre här på ritningen. Det är fordonsdelen. Den har vi ju ett tidigare överlämnande på också. Den ska vi vara klar med till höstterminen. Så att den kommer vi fokusera på till start och få igång de bitarna så att vi ska få den fix och färdig inför terminstarten i hösten. Köksdelen är inte så mycket arbete vi kommer att göra i, utan att det är mer undervisningslokalerna i övrigt. Och sen har vi också en övervåning som kommer att bli helt uppdaterad med ny rumsindelning även här. Och som jag nämnde lite grann tidigare, vi kommer få helt nya tak, så att det kommer att bli nytt och fräscht även där. Sen så är det en liten utbyggnad på den här gaven upp mot parkeringen som ligger här uppe på vägen. Den, det är någon trappdel som är där idag, här kommer det bli en liten utbyggnad, men egentligen är det inte så håll på sidan. Dagens befintliga väggar då. Kommer bli ett litet skärmtak också här över entrén, så kommer det bli lite mer välkomnande miljö när man kommer till skolan. Det var ungefär 10 minuter som jag tog och presenterade projektet, och jag tänkte att jag skulle inte prata hur mycket som helst heller, utan syftet var för jag och Joakim är här, det är för att ni ska kunna få ställa frågor, så att jag låter er med det ordet vara fritt. Om du har några funderingar. Ja, där var en hand, jag såg det. När påbörjar den obligationen? Alltså, är det till nu? Vi kommer att påbörja, vi kliver till den här bilden. Vi kommer att börja ställa upp lite ställningar på den övre delen här under december som det ser ut. Men det rent fysiska arbetet med ombyggnaden, det kommer att börja i januari. Så det blir förberedande arbeten, vi etablerar oss till personalutrymmen, inhägnader, kanske lite sådana saker också, lite ställningsarbeten under året. Men det är nästa år som det kommer att börja låta på riktigt. Vi kommer eventuellt att göra några
ta bort lite undertak och lite andra saker för att kunna se hur det egentligen ser ut för att vi ska kunna göra rätta åtgärder framöver så att vi kan göra detaljlösningar på det sättet. Ja. Går det att ta sig mellan de två veckorna i den gröna korridoren? Gröna korridoren, är det den eller? Nej. Ja, det är den som går där. Ja, att man kan ta sig mellan de två veckorna. Eller är det avstängt att man måste gå på utsidan? Det där måste jag faktiskt be om att vi får återkomma med. För den ligger lite grann i kritisk zon mot fordonsdelen. Så att just, den ligger väldigt tajt mot där. Så att de förutsättningar som vi har haft när vi har räknat på det här och när vi ska starta är att vi har tillgång till egentligen hela den delen från och med årsskiftet. Så att det är en sån sak som vi måste diskutera och återkomma med. Påverkan. Det var en fråga där nere med svart jacka och turkos. Där, ja. Ja, när kommer ombyggnationen att påbörjas här? Vi kommer ju påbörja fasadarbetena. Kommer ju påbörja Joakim. Vi kommer att påbörja det till hösten. Till hösten, ja. Mm. Ja, så det blir ju ungefär hösten 19 helt enkelt då. Mm. Vi kommer också att ha våran etablering i den delen där vi kommer att ha kontor och omklädningsrum för medarbetare och sånt. I den delen har vi som en tanke kring i alla fall. Redan från start så att säga. Det innebär att vi har två platsrum där så vi borde kunna ha undervisning där hela dagen. Nej, det tror jag inte. Vi kommer att klippa både el och värme och vatten. Så att det kommer att bli jättekämpigt att ha någon undervisning överhuvudtaget. Så att nej. Ja, precis. Så att nej. Det går tyvärr inte. Mm. Det var någon till fråga här framme tror jag. Där. Det är de gråa delarna där, va? Mm. Ja, våra kontor är ju i den vita delen. Och så har vi förråd som har dörr mot gröna. Det är ju två kontor här. Ja. Ja. När ska vi vara ute där så? Eller kan vi sitta där hela borten? Återigen där, de vita delarna har ju vi egentligen räknat med att de har vi tillträde från 1 januari och kunna jobba där. Och det här är ju också ett område där vi måste börja ganska tidigt med fordonsdelen som ska börja igång till hösten. Och där blir ju takbyte också. Så att, ja, om det nu är någon glidning eller sånt, det behöver vi ta upp en diskussion tillsammans med kommunens byggledare i så fall för att se om hur det ska ta. Det är ju Ulf som har Jonasson som är övergripande ansvarig och han har den högra hand till sig som är en byggledare som heter Anders. En hyrd från Turens. Som kommunen har upphandlat. Varsågod. Landet driver i 5 år och samma dag blir det 6 år. Ja. Du sitter alltså uppe i den gråa delen där, eller? Där, just det. Där tror jag, när vi gör tak ut, när vi gör jobb ute på taken, då kommer det ju att låta. Det är inget snack om det. Däremot så är det här en nyare del. Så den har ju både bättre fönster idag och ytterväggar. Så att det kommer att låta, men det kommer nog att vara mer hanterbart här borta. Men
Nej, utan att vi kommer att ha en kontaktväg in har kommunen bestämt med utifrån ett informationsperspektiv. Vem den personen är, det vet jag ännu inte, det har inte vi riktigt fått reda på. Men vi kommer att ha informationsmöte med den utsedda personen varannan vecka. När vi kommer att presentera vilka typer av arbeten kommer att ske inom den här närmaste 2-veckorsperioden. Så att det kan gå ut till alla som är berörda i närheten att det här kommer att hända och att det kanske är om en vecka då kommer vi att påbörja lite mer arbeten som gör ljud och då är man väl förberedd för det. Så att det ska inte bli som en överraskning att man kommer och helt plötsligt så är det väldigt mycket höga ljud utan att man väl informerar om när det i så fall är. Och också vilken typ av ljud det är också. Om det är antingen då vad hänt. Man bryter och för att riva tak eller om det är annan typ av skärande ljud och sånt. Så att det håller med oss där. För det är en lärdom som vi har haft efter ett antal olika skolprojekt men även när vi är inne i befintlig verksamhet, kontor och annat. Att information är A och O. Och den andra saken som vi har lärt oss också, det är viktigt att vi har en part från oss på PEAB som pratar med en part hos verksamheten. Det är inte att det är flera personer från verksamheten som pratar med flera personer hos oss. Det är den absolut största möjligheten till att det blir hur mycket misstolkningar och missförstånd som helst. Och sen så blir alla små sura på varandra och lackar ut i slutet. Sen så blir det bara jättetråkigt stämning. Så att det är en viktig fråga för oss, informationen. När saker och ting kommer att ske. Och specifikt är det ju bullrande verksamhet. Och det är det som säkert påverkar verksamheten i stort. Och det kan ju vara lite grann mer just när vi ska göra arbeten uppe i slöjdsalen. Det är väl det som kommer ligga allra närmast. När det inte är en yttervägg emellan. Utan att det är mer kloss mot verksamheten. Sen är det också lite motsvarande del när vi kommer att göra takarbeten på den här delen också. Som blir angränsande både till SÄR och till den byggnaden där. Ingången har du ju här, va? Den är tanken att den ska gå igång. Ja. Det stämmer väl inte. Eller lura sig. Nej, men det hoppas vi också. Den här delen, så det är ju vissa delar som är nyare, de driftas ju ifrån ett egen aggregat så att de har liksom inte samma hopkoppling enligt vad det är beskrivet. Sen så liksom är det naturligtvis, det kan ju, och vi vill ju självklart minimera eventuella saker som kan hända, men om man nu går efter handlingar, det ska vara att den här försörjningen av vatten eller luft, det ska liksom ske från ett håll och sen så är det ombyggt utan att det är redovisat, ja, men då kan det ju naturligtvis hända någonting, men då måste vi ju ha en god dialog och hur kan vi få till det här så att det ska kunna funka på ett eller annat sätt. Va? Så att, men grundtanken är så. Men i en gammal skola, det kan ha hänt mycket, man har dragit om elledningar och det kan vara uppkopplingar på ventilation på olika sätt. Liksom. Ja, och det här är verkligen viktigt i den här dialogövningen, för att vi måste börja med taket. Det är det absolut första som måste sätta igång med. Och det kommer att låta. Jag kan inte säga någonting annat, för då kommer vi som bli felaktiga förhoppningar. Så att det måste bli en tät dialog för att då, för oss beskriva att nu kommer det att låta, nu kommer göra sådana typer av arbeten. Men det kommer att göra. Det är tyvärr är oundvikligt, så att säga. Ja, vad säger ni? Ska vi bromsa in där? Ja, jag tänkte faktiskt säga att det kommer bli
Tack själv för att du fick komma.